blir det? Femma blir det. Är du nöjda? Ja, vi är jättenöjda med veckan som har varit. Fast den har varit lite upp och ner för oss, så är vi nöjda med helheten. Berätta vad som hände idag då. Idag var det Menal-race. Det har blåst kanske någonstans mellan 6-7 meter. Och vi är ganska nära land, så det har varit extremt skiftigt. Så fältet flyttade sig hela tiden, placeringar upp och ner. Men jag tycker ändå vi gjorde ett ganska bra jobb att hålla ihop det till slutändan. Vi ledde runt första kryssen, så jag hade lite segt att tappa den ledningen. Men ja, vi är nöjda.